Är du en slav till media? Är du hjärntvättad av TV? I de flesta fall så är det Satan som styr vad som visas på TV och vad som spelas på radion och så vidare. Nästan allt har ju satanistiska dolda budskap, våldsamma budskap eller så handlar det om sex eller något sådant. Det är inte bra för din själ. Du kommer ifrån Jesus och det är precis det Satan vill att du ska göra. Att äga en TV idag är väldigt farligt. Eftersom att det visar så mycket skräp där som tar ifrån dig ifrån Jesus. Så kan du inte hantera TV:n. Så släng iväg den. Ge bort den, sälj den. Ha inte kvar den. Och när du söker på YouTube så se till att du aldrig söker efter ogudaktiga klipp. För att det kan du inte göra när du följer Jesus. Var inte ett får efter de som leder det här samhället. Och lyssna på vad de säger att man ska lyssna på. Och se på vad de säger att man ska se på. Utan istället bli ett får för Jesus. Lyssna efter hans röst. Spendera tid med Jesus. Lev för honom. Det är det du ska göra. Och älskar du världen så finns inte faderns kärlek i dig. Som det står i första Johannesbrevet kapitel 2 vers 15. Så att separera dig från världen och lev helhjärtat för Jesus istället. Och som det står i Psaltaren kapitel 101 vers 3. Jag vänder ej mitt öga till ditt onda. Att handla trolöst hatar jag. Det ska inte finnas hos mig. För jag frågar dig där ute. Vänder du ditt öga från det onda? Eller sitter du och kollar på TV:n för mycket? På allt det här skräpet som visas där. Så vad gör du med din tid? Slösar du bort den? Eller använder du den flitigt? Följer du Jesus? Gud välsigne dig.